Ja, det är trevligt att se att det är så många som är här. Jag har förstått att konkurrensen är ganska stor idag om att få höra, och också den mängd företag som vi möter i dagsläget är ju fantastiskt. Vi vill gärna citera en av våra kontakter som säger att vi tror inte att vi kan bota cancer. Och det är ju ett starkt uttalande med tanke på att jag försöker göra det. Men det är så också att jag tror att människor kommer i framtiden att kunna leva väsentligt mycket längre och till och med leva med sin cancer. Och det tror jag är oerhört viktigt, för det är det mål vi sätter upp. Att sätta upp något annat vore väldigt fel. CLS, vad gör vi där? Ja, vi jobbar med en värmeinducerad behandling av solida cancertumörer. Som i princip innebär att vi har väldigt stor koll på vad vi gör. I princip exakt hur vi hanterar då en tumör. Och det är det som är det viktiga för oss. Vi har två områden som är intressanta. Vi har IMELT, där vi en gång startade. Som är ett område som behandlar metastatisk cancer med hjälp av immunförsvaret. Och vi har ett relativt nytt område som heter FLA, Focused Laser Ablation. Som i princip i dagsläget används bland annat för att behandla tidig prostatacancer. Tidig prostatacancer som normalt sett skulle få svaret vänta och se. Det finns ingen som vill vänta och se, utan alla vill bli behandlade. Och det har vi sett också i den efterfrågan vi har fått. Fördelarna med vår metod är att det är perkutant, det vill säga vi går rakt in genom huden. Och vi har det i en lokal bedövning. Det ger en bättre hantering för patienten naturligtvis. Det är mindre besvärligt och det ger en väldigt mycket lägre kostnad för sjukvården i sig. Vad vi har nått i dagsläget och de värden vi offererar, det är för klinikerna som då kan ha en säker och en lätthanterad precis metod för att behandla just de här tumörerna i form av immunstimulering, och även då som vi sa tidigare att använda MRI, en magnetröntgenmöjlighet för att guida då själva instrumentet till tumören och också se vidare hur vi behandlar själva tumören, för det är det som är det viktiga för oss. För patienten är den skonsam och den är effektiv när det gäller behandlingen. Det har vi sett i ett antal fall. Och vi har inte några större komplikationer. Vi tillför ju värme och inte så mycket mer. Och det räcker för att kunna komma vidare med ett immunförsvar. För sjukhusen har vi fördelen av att det har en mycket lägre kostnad genom att patienten i princip kan gå hem samma dag som man blir behandlad. Även om det är en stark cancersjukdom. I princip. Behovet, ja, det är ju omåttligt, eller omättligt kan man säga också. Det är ett antal patienter som vi upplever varje år. Vi ligger mellan 6 och 10 miljoner patienter när det gäller just behandlingen av metastaserad cancer som är speciell. Det innebär också att den initiala marknaden för oss är framförallt EU och USA, där vi pratar om ungefär 560 000 patienter per år. Och då pratar jag om den immunförsvarande delen som vi jobbar med. Så tittar vi på en focal ablation, så pratar vi om ungefär 400 000 patienter bara i USA. Och det är i USA det sker när det gäller den här biten. Europa är lite efter, men på väg att bli väldigt intresserad av en metod inom FLA-delen. Vår produkt är ganska enkel, består av en laserenhet som är lite större än en laptop. Och en introducer med en fiber. Där vi nu har, på bilden ser ni också kan jag säga en ytterligare del, nämligen temperaturmätaren. I princip har vi i dagsläget flyttat temperaturmätaren till vår introducer. Och det innebär att vi sticker bara en gång i patienten. Men om vi är vid känsliga lägen och känsliga organ så är det bra att ha en gard. Och det innebär att vi använder också den andra temperaturmätaren för att se till att vi hamnar i rätt nivå. Vi har ett CE-märke innebärande att vi kan behandla patienter i princip över hela Europa. Och vi har ett 510K-godkännande i USA, vilket leder oss till att vi också där kan behandla de patienter vi vill behandla. Vi har en unik fiberteknologi som vi har utvecklat tillsammans med en institution nere i Tyskland som heter LMTB.
en teknik som skiljer sig så tillvida från den traditionella att vi kan behandla större lesioner, större tumörer. Och på, vad blir det? På högra sidan av bilden så ser ni just den här diffuser fiber-tekniken som innebär just att kunna använda tekniken för att behandla större tumörer, ge större lesioner. Skillnaden ser ni på bilden, och vi kan säga att den teknik som vi har utvecklat tillsammans med LMTB har vi nu köpt och äger så att säga patentet och äger rättigheterna att jobba med den här delen. Tekniken är världsunik så tillvida att vi har fått väldigt mycket förfrågningar. I dagsläget kan vi förse oss själva, men förhoppningen är att vi i framtiden även ska förse andra med den här typen av fibrer. Och efterfrågan är som jag sa stor. Tittar vi då på IMILT som är just den här immunstimulerande delen av vår behandling som vi ser som en separat del. Så den första patienten vi behandlade i Porto, i Portugal, var en patient som hade då en pankreascancer. Och han behandlades i maj 2015. Och en normal överlevnad på den här typen av cancer är ungefär 3-6 månader. Jag träffade patienten för någon vecka sedan och han mår väldigt bra. Är troligen väldigt unik. Men har ändå fått vår behandling och är väldigt glad för det. Patienten i fråga hade en återkommande metastas för några veckor sedan, eller några månader sedan ska jag säga. Och den behandlade vi då också. Och det är säkert så att vi måste ta återkommande behandlingar. Men det inleder bara den första delen av vad jag sa. Nämligen att vi kommer förmodligen inte bota. Men vi kommer att säga att vi kan leva med vår cancer i framtiden. Metastaserad cancer är lite speciell så tillvida att den sprider sig i kroppen. Och det är samma celler som sprider sig ut på olika organ och sätter sig i metastaserna. Vilket då är fördelen för oss. Därför att vi kan då behandla den här typen av metastaser genom att det är samma celler. Så talar vi om immunförsvaret att det är just de här cellerna ni ska döda. Det är inte speciellt mycket när det gäller dagsläget där det gäller att kunna behandla den här typen av metastaserad cancer. Det finns få saker och det har kommit mycket mer. Det har kommit väldigt mycket, ska vi säga, avancerade droger som gör att du kan behandla patienten och få bra resultat. Och bra resultat i det här fallet, jag var i Stockholm i förra veckan och träffade KI. Och bra resultat på deras behandling med den här typen av droger är ungefär 20%. Och de kostar mellan 800 000 och 1 miljon per behandling. Sen är det lätt att räkna ut vad kostar inte den här behandlingen då i förhållande till vad du får ut av den. Och 20% anser man vara bra. Och det är ett relativt begrepp i sig. Vår metod fungerar i princip så att vi för då in en fiber i själva tumören. Vi värmer upp den till 46 grader under 30 minuter. Under den tiden så dör tumören så småningom mellan 2-4 veckor. Och under tiden som den dör så genererar den en antigen. Och jag är inte läkare, så att om ni inte förstår vad jag säger så är det okej. Men den genererar en antigen som går då till själva lymfan och omvandlas till T-celler. T-cellerna går sedan ut i blodet och letar upp de här metastaserna. Därför att just T-cellerna är programmerade att hitta de metastaser som finns. Så detta är principen för vår behandling. Den andra delen som vi har pratat om var Image Guided Laser Ablation, det vill säga FLA. Och som ni ser så är det samma instrument som vi använder, det är samma maskin. Här ser ni då möjligheten att mäta temperaturen på just själva introducern som går in i tumören. Här i detta fallet så använder vi en mycket kortare tid, mellan 3-5 minuter. Och vi går väldigt mycket högre i värme, eller förhållandevis mycket högre, till 70-80 grader. Innebär i princip att vi bränner bort tumören. Och skillnaden mellan då vårt immunsida är att vi har mycket lägre temperatur och vi behandlar under mycket längre tid. I det här fallet så är det då viktigt att säga att med den här typen av behandling så får vi ju inget immunförsvar. Men vi behöver inte det heller eftersom i princip kan man säga att här finns det inte metastaser. Utan här arbetar vi väldigt mycket med att bränna bort tumören i sig. Det här har blivit en väldigt intressant behandling. Inte minst i USA. Och det handlar förmodligen om pengar i det här fallet.
därför att patienterna får själv betala i detta läget. Och det gör man gärna. Man vill inte ha ett svar som innebär att man ska vänta och se, utan man vill ha en behandling. Och vi har i dagsläget behandlat 5 stycken patienter i Houston, eller utanför Houston. Och vi har dessutom ytterligare maskiner i USA som innebär att vi kan behandla andra saker. Och det är lite grann upp till läkaren så småningom att bedöma vad kan man behandla med hjälp av laser. Och den metod som vi representerar. Ja, det vi har sett det är att kärlmissbildningar är ett område som är väldigt bra. Kärlmissbildningar finns lite varstans och vi hade 2 pojkar som blev behandlade med det här för ett tag sedan. De kom in med fruktansvärda smärtor. Lämnade sjukhuset efter en stund utan smärta och så småningom så försvann den här kärlmissbildningen. Det är inte någonting vi initierade, utan det här var läkaren som sa att det här är en möjlighet för oss att göra, och det var väldigt glädjande för oss naturligtvis när vi kan hjälpa patienter som har de här problemen. Det var någonting utanför vår cancerbehandling, men det var väldigt intressant ändå. Nu ska en film starta. Och det gör den inte. Det är synd. Men den här mannen heter Eric Walzer. Han är ordförande för radiologin i Houston. Utanför Houston ska jag säga, i Galveston. Det är han som har jobbat väldigt mycket med prostatacancer. Han hade ett väldigt bra budskap. Som egentligen innebar att, kanske det. My name is Eric Walzer. I'm the chairman of radiology at the University of Texas Medical Branch in Galveston. And I also participate in a lot of interventional procedures for patients with cancer. My primary focus is in the field of interventional MRI, although our practice does a lot of other types of tumor ablations using different forms of energy. Focused laser ablation is a new type of thermal therapy for cancers. It became apparent that this type of thermal energy was also very useful in the area of the prostate gland, where nerves and other structures are in critical locations around the areas where the cancer is. And using laser to destroy these tumors gives us that kind of scalpel-like precision you need in an area where these structures live. Also, when we do the ablation under MRI, we use a special sequence in the MRI that allows us to see the temperature and to see the kill of the tumor as it's actually occurring. Once we've determined that the tumor is contained within the prostate and it's relatively small and easy for us to see, we start with a probe that's positioned within the rectum and it's adjacent to the prostate. That probe is correlated with the MRI, sort of like a GPS system, and this allows us to aim directly at the tumor with a special cannula that's advanced into the prostate cancer itself. Once the fiber is within the prostate cancer, we advance the fiber into the right location. We turn it on at a very, very low level, and that just allows the MRI to tell us that the laser is in the correct area and it's heating the tumor just very slightly. And once it's in the right place, as determined by this special sequence, we turn the fiber really all the way up and start to kill tumor. And there's a color-coded sequence on the MR console that tells us what we're killing, and we make sure that the border of the cell death extends just beyond the tumor to make sure we get the whole tumor, but not so far as to damage any of the nerves or other structures. One of the great features of focal laser ablation for prostate cancer, besides the fact that it causes much fewer complications, in other words, 1-2% risk of erectile dysfunction or urinary dysfunction, the other side effects of pain or days away from work, all those other types of things that go with surgery are really completely eliminated in FLA, which is an outpatient procedure and very easy on the patient and their family. I think that the interventional radiologist or urologist that works as a team on these types of patients, they're all going to be rewarded by the fact that they'll see these patients get minimally invasive treatment, go home the same day, get back to work within 2 or 3 days, and have this low or intermediate risk prostate cancer treated effectively over many years. Ja, det sa lite grann om det vi jobbar med i USA. Och det My name is Eric. Ska vi ha mer?
Jag tror vi fortsätter, för han har tagit rätt mycket min tid, så jag ska försöka ta in det. Vad vi jobbar med i det här fallet när det gäller de pågående studierna, så handlar det just om immunförsvaret. Och då jobbar vi med Karolinska för hudcancer. Vi jobbar med solida cancertumörer i Frankfurt. Och vi skulle jobba med prostatacancer i Malmö. Men som ni läser i tidningen så kan vi konstatera att det finns lite utrymme för oss i Malmö. Man har nog med att klara sina normala fall och klarar inte dem heller. Vi har en kö som är ganska lång och vi förstår att det i dagsläget inte är möjligt. Men vi har ju andra ställen vi kan jobba på. Vi har kommit ut med en rapport om våra första behandlingar. Konstaterar att den är säker och vi har en god användbarhet och den är enkel att använda. Men vi har också konstaterat att vi ser inga biverkningar, i alla fall inga större biverkningar av det vi har gjort. Och det är ju väldigt positivt för patienten. Vi har behandlat 15 patienter här och ytterligare 7 i USA. Vi ser att vi får en bra effekt generellt och vi fortsätter då att behandla både prostatacancer och malignt melanom. Vi gör det på 3 sajter när det gäller vår pankascancer och där jobbar vi med 2 av dessa inom Horizon 2020. Där vi då fick 20 miljoner för att göra våra studier. Det tänker vi verkställa på det sätt vi har tänkt oss. Och därefter kommer vi rapportera av vad blev resultatet av de här grejerna. Vi jobbar också med prekliniska studier. Och det har vi gjort på både råttor och möss. Och på möss har vi då sett samma effekt som vi har sett på råttorna tidigare. Nämligen att om vi behandlar en tumör så försvinner den andra. Det såg vi faktiskt också på patienten i Porto. Vi behandlade en metastas och inte huvudtumören. Och trots det försvann de här tumörerna. Och det var ju oerhört positivt. Vi jobbar med Key Opinion Leaders i Europa. Professor Fogel i Tyskland och professor Hansson i Stockholm. Vi jobbar med professor Bassi nere i Verona. Som förmodligen är en av Europas bästa pankrascancerläkare. Och den som gjorde vår verksamhet i Porto var professor Gonsalves. Vi jobbar som jag sa med Key Opinion Leaders i USA. Den ni såg här var en av dem. Om ni googlar honom så ser ni att han gör inte bara det vi jobbar med. Utan han finns på Google nästan överallt. Och det är vi glada för att ha den typen av person med oss. Han marknadsför oss på ett fantastiskt sätt. Vidare så har vi också ett sjukhus, ett av de större sjukhusen i USA som vi tyvärr inte får tala om vem det är. Men där har vi också en person som jobbar väldigt mycket med oss. Och det var han som genomförde den här kärlmissbildningen och behandlingen av de här 2 patienterna. Affärsmodellen är densamma. Det vill säga vi har en försäljning av våra engångsmaterial. Vi sätter ut vår maskin eller säljer eller lägger det på vårt engångsmaterial. Men principen är densamma. Och vi tittar då på kommersialisering av vår produkt. Inte bara i omgivningen i närområdet utan även på lite längre håll. Och då jobbar vi med strategiska kommersiella partners som vi då håller på att etablera verksamheten med. Vad vi har åstadkommit, vi har fått vår första order på Trambergsinstrumentet. Vi har fått första ordern på engångsmaterialet. Vi har fått ytterligare en order på engångsmaterial och det är vi glada för. Och vi har leverantörsavtal med 2 av Amerikas största sjukhus. Men vi är också aktiva på andra håll. Vi har fått en förfrågan om vi kan tänka oss att behandla djurcancer av ett försäkringsbolag som heter Svealand. Och det är inte vi som behandlar utan det är de som kommer att behandla det i Helsingborg på sjukhuset där, djursjukhuset. Och det kan vara väldigt intressant att se vad som händer där. Vad vi ska göra, vi ska sälja våra maskiner och vår fiber och det tänker vi göra på ett bra sätt. Den andra delen var att vi dagen före World Day of Pancreatic Cancer hade en blänkare i portugisisk TV, där vår läkare som har jobbat med det här presenterade oss och presenterade metoden och var oerhört positiv för det här. Och det är vi väldigt glada för. Det primära syftet var att hitta patienter för patienter intresserade, vilket då inte är helt enkelt. Och det har ni sett på den tid vi har tagit för det här. Jag har talat tidigare om vårt styrelse. Den består av en, kan vi säga, businessdel som är Hansson Selsing och Arne Färstad.
och en vetenskaplig del i form av Rolf Kissling och Karl Borrebäck. Och sen är vi en liten men naggande god organisation. Och vi jobbar hårt med det här och försöker hålla våra kostnader så långt ner som möjligt, men ändå göra ett bra jobb. Det var precis det. Tack. Tack så mycket, Lars-Erik. Välkommen över hit. Mycket intressant. Min första fråga, det kanske var jag som lyssnade lite dåligt, men är det uteslutande fokus på just, eller har ni arbetet varit riktat mot prostatatumörer, eller har ni även haft andra användningsområden senare, alltså nu när ni har testat produkten? Ja, vi kan göra så att vi har två olika metoder. Den primära metoden och första metoden som vi har, det är alltså IMILT, som är en metod som genererar ett immunförsvar när vi behandlar. Och i det fallet så har vi behandlat malignt melanom, prostatacancer och pankreascancer. Och även lite blandade i Tyskland har vi då tittat lite mer på vilka andra möjligheter vi har. Så vi har en ganska stor spread. Tittar vi på FLA, som är då den här lite kortare varianten med högre temperatur, så innebär det att vi med samma utrustning behandlar till exempel prostatacancer. Men även i det här fallet, som jag sa då, så har vi behandlat kärlmissbildningar med värme. Mm. Och hur skiljer sig alltså, era behandlingsmetoder mot de redan mer etablerade idag, skulle du säga? Fördelen med att använda, ska vi säga, laser är ju att den är väldigt precis. Skälet till varför man är intresserad av vår metod när det gäller behandling av prostatacancer är ju just att vi är väldigt precisa. Vi behandlar bara själva tumören. Vi riskerar inte, som i andra fall, att skada omgivande vävnad eller nerver. Och man kan säga i princip är det ju så att tidigare så hängde det väldigt mycket samman med vilken kirurg du fick. Hade du otur eller normalt sett inte den allra bästa kirurgen, så kunde det hända att du fick skador av det här. Och det är det vi undviker genom att vi jobbar med laser. Det är en klar fördel. Mm. Hur ser ju, om man går lite mer specifikt på ert företag och det ni sysslar med, vad har ni för typ av konkurrenter? Är det fler bolag som sitter med den här typen av laserbehandling, så att säga? Ja, det finns ju väldigt mycket laserbehandling och det har funnits under lång tid. Däremot är det ingen som arbetar på samma sätt som vi gör, det vill säga kombinationen av att vara ett medical device och samtidigt en terapi. Och när det gäller behandlingen i den nivå vi gör, det vill säga under 30 minuter till en relativt låg tid, så har vi, vad jag kan säga, inte några konkurrenter just där. Och det är det som då genererar immunförsvaret i sig. Mm. När det gäller den andra typen av behandling så handlar det ju väldigt mycket om att kunna vara så precis som möjligt. Och om du tar kryoterapi, som är kylning, om du tar mikrovågor eller andra, så är de inte precisa. Kryo kan inte stoppas över en sekund, utan då tar det längre tid och då är risken stor att du skadar omgivande vävnad. Så att fördelen med vår metod är ju just som jag sa tidigare, precisa möjligheten att verkligen behandla en tumör. Men också det här då med, som vi visade här, vår fiber är unik och har denna förmåga. Mm. Och hur skiljer sig, vi har väldigt mycket företag som utvecklar läkemedelskandidater, hur skiljer sig ert utvecklingsarbete mot ett sådant företag? Behöver ni också ha väldigt mycket preklinisk data för att kunna gå vidare med era produkter, eller hur fungerar det för att kunna ta patentet eller idén genom de olika faserna ut till marknaden? Jag ska inte kasta sten när jag sitter i glashus, men förhoppningsvis är vår tid mycket kortare. Även om det i dagsläget har tagit cirka 10 år att komma dit vi är nu, och vi är på väg in och bli ett tillväxtbolag istället för ett utvecklingsbolag, så ska det vara, och det är också väldigt mycket kortare. Vi har inte de här faserna. Vi har ändå haft ett CE-märke under sedan 2014. Och det har gett oss möjligheten att behandla ute på klinikerna. Sen handlar det oerhört mycket om att den konservativa kår som läkarna är, jag hoppas inte det är för många läkare, så kan vi säga att det har inte varit lätt att övertyga. Utan här gäller det att komma med data och tala om vad du kan. Och det är både prekliniska data och framförallt kliniska data. Mm. Och vad står ni nu i processen? Ni är på väg ut på marknadsinträde nu, helt enkelt. Ja, vi har börjat sälja. Mm. Och det är vi glada för. Och hur går den försäljningen? Alltså, är det direkt gentemot sjukhusen, eller gör ni det via någon form av samarbetspartner?
Nej, det är ju så här va, att den typen av sjukhus som vi vänder oss till är inte i tusental, utan det är väldigt få. Och det gör att vi kan själva klara väldigt mycket av den här kontakten i dagsläget. Vi kan besöka de center of excellence som vi verkligen riktar oss till, och det gör vi själva. Om man kollar till prissättningen, hur står ni gentemot konkurrensen då? Ja, vi är ju väsentligt mycket lägre i pris än våra omgivande delar och konkurrerande. Om du tar HIFU, High Focus Ultrasound, så kostar de miljoner. Vi kostar väldigt mycket mindre. Men hur påverkar det då intäkterna? Ja, alltså vi tjänar lika mycket pengar som de skulle jag tro. Det är ju bra svar. Vi har några minuter över här om det dyker upp lite frågor till Lars-Erik från publiken. Annars kanske du kan ta tillfället i akt och berätta lite vad de 12 kommande månaderna har att erbjuda. Ja, de 12 kommande månaderna kommer vi att fokusera väldigt mycket på att sälja i USA. Vi har ett stort nätverk i USA som vi jobbar med, och där är vår process väldigt tydlig att här är vi på en marknad som är mogen, en marknad som vet vad vi pratar om, en marknad som ser möjligheter. Precis som Eric Walser sa, så är det här väldigt viktigt för dem att komma ut. Det är en accepterad marknad, och det kommer vi fokusera oerhört mycket på. Sen kommer vi också fokusera på att se till att vi avslutar de studier vi håller på med i Europa. Och det blir en viktig faktor för oss att se till att vi då har full information och får ut så mycket som möjligt av de studier vi gör, för att kunna presentera det för framförallt läkarna i det här fallet, som då kan acceptera det. Sen vill jag säga att det råder ingen tveksamhet, utan intresset från läkarnas sida är ganska stort. Det är bara det att det hamnar alltid i det läget att de vill göra en studie. Och det är inte alltid vi vill göra det, för vi har gjort tillräckligt många studier, tycker vi. Den där kan vi börja sälja. Mm. Och du sa att ni satsade väldigt mycket i USA. Alltså, kan du förklara skillnaden från potentiella aktieägare, hur det är för ett företag att gå in i USA gentemot Europa? Ja, man kan säga så här, när det gäller att få oss att gå in i USA, så har det varit ganska enkelt. För det är inte vi som har sökt oss till USA, utan det är faktiskt de här kollegorna i läkarkåren som har frågat oss om vi kan tänka oss att hjälpa dem, eftersom de ser ett problem i det här läget. Och därför har det varit väldigt lätt att komma in med deras kollegor och börja jobba i USA. Och vi vill då, precis som vi gör i Europa när det gäller IMLT, vill vi starta och se att det här fungerar på ett bra sätt. Erik har ju nu gjort 5 patienter och säger att det här är fantastiskt bra och vill gå vidare. Och då har vi ett antal kollegor som vi då kan besöka direkt. Ja, och om det har dykt upp, om ni kanske kommer på några nya frågor, så kommer man kunna hitta dig här utanför. Ja, där har vi en här, kan vi ta. Jag ska bara upprepa frågan här så webbtittarna kan få höra oss. Finns det inte laserbehandling redan för tumörer? Jo. Jag sa nog inte det, hoppas jag. För att laserbehandling har funnits under en väldigt lång tid. Och det har varit behandling av tumörer också, och det föregår. Men vad jag sa som är viktigt är att vår teknik innebär att vi behandlar en tumör till 46 grader under 30 minuter. Vad andra gör är ganska vanligt, att man bränner bort tumören och sen gör man inte mer. Och då får du inte effekten av att trigga ett immunförsvar. Det är det unika för vår del, att vi genererar ett immunförsvar. Och det har vi sett, som jag visade på våra prekliniska studier, att när vi behandlar en tumör så dör den tumören som vi inte har behandlat. Och det är i princip en metastas då som försvinner. Och den tekniken har jag inte sett någon annanstans, och jag tror inte den finns heller i dagsläget. Vi har dessutom patent på det området, så att det är vi glada för. Då får vi tacka så mycket och önska dig lycka till. Tack så mycket. Ja.